Jag ska ange samtliga rötter på formen R, E uppe till iv. Jag ser att jag har en rot här som är i. Så z lika med i. Den här roten den kan jag skriva i polär form som 1. Parentes cos. Och så vill jag att cos sinusvärdet ska bli noll. Och jag vill att sinusvärdet ska bli 1. Så då har jag pi halva här plus i sin pi halva. Så det här är den första roten på polär form. Om jag ska skriva den då på den här formen då. så får jag den som 1. Ett. Och ettan brukar man inte skriva utan det blir då e upphöjt till i gånger argumentet som är pi halva. Och då börjar jag med det, pi halva och så skriver jag ett i där. Så. Nu är frågan de här två andra. Jag skulle kunna ställa upp och lösa den här som vanligt. Men om jag är riktigt iskall så kan jag istället ta och titta på ett koordinatsystem så här. Där jag har den reella axeln här och den imaginära axeln där. Och då är det så att om första lösningen i hamnar där. Så ska jag ha två stycken lösningar till eftersom det är en ekvation. Och då kommer nästa lösning att hamna någonstans sådär. Nu ritar jag bara schematiskt. Och nästa lösning kommer att hamna där någonstans. Och den här vinkeln kommer att vara lika stor som den där vinkeln. Som kommer att vara lika stor som den vinkeln. Alla de där tre vinklarna är lika stora. Och den är då 2Pi genom 3. Så om jag vet argumentet för den här roten, den är ju pi halva, så behöver jag addera 2 pi tredjedelar till det här första argumentet för att få argumentet för den andra roten. Och längden på den här är ju lika lång som längden på den och den är ju 1. Så om vi tittar då Z2, så vi kan titta, kalla den här för Z1. Så argumentet för z2 är då lika med pi halva plus 2 pi tredjedelar. Och så gör det om det här till sjätte delar så får jag 3 pi delar plus 4 då. delar. och vad har vi då? Jo då har jag 7 pi Sådär. Så den andra lösningen. Jag kan ta och köra första lösningen sådär. Den andra lösningen som då är Z2. Den är då detsamma som 1. Och så skriver jag cos 7pi 6. Plus i sin 7pi 6. Sådär. Och skriver på den här sättet då så får jag E upphöjt till 7Pi genom 6i. Så här har jag min andra lösning. Sådär. Och så sen för att hitta då argumentet för Z3 så tar jag då argumentet för Z2, 7Pi sjättedelar och så lägger jag till 2 pi tredjedelar för det är vinkeln där då till nästa. Och det där blir ju då 7 pi delar. Sen plus förlänger med 2 här så får jag 4 pi delar. 7 plus 4 det blir 11. Så jag får 11 pi sjättedelar där. Så Z3. Nu orkar jag inte skriva det i polär först utan jag skriver det på Eulers direkt. Så får jag E upphöjt till 11Pi genom 6. Så svaret här blir då Z1 är lika med E upphöjt till Pi halva i e. Z2 är lika med E7 pi delars i och z3 är lika med e upphöjt till 11 pi sjättedels i. Sådär. Sen brukar jag kontrollera att de här den här sista här när jag ökar hela tiden så här så ser jag att den sista fortfarande är mindre än 2 pi. Annars tar jag att dra bort 2 pi från det här argumentet så att jag får med argumenten så små som möjligt. Men här har jag lösningen då. Och då behöver jag inte lösa den här uppgiften på det gamla vanliga sättet.